Jag känner en frihet som jag tror aldrig att jag har upplevt tidigare. Jag behöver inte smyga, jag behöver inte ljuga, jag behöver inte smussla. Jag känner att det här hålet i mitt bröst som jag har haft, det här elaka tomrummet som har ätit upp mig inifrån och ut, det känns som att det liksom börjar fyllas med kärlek och värme och bomull snarare än den här gnagande kylan som har funnits där innan.